morgon mina bubbisar. Jag har kommit till universums minsta badrum. Alltså jag vet inte om jag har varit på ett hotellrum som är så här litet. Alltså det är roligt. Alltså jag skojar inte när jag säger att jag på riktigt först måste stänga dörren för att komma till toan. Nu ska vi se om jag kan sänka det lite på stativet. Och toan är så... Det är så snävt här, vi ska se. Det är så snävt här att min rumpa knappt får plats mellan duschen och väggen. Men det är som Fredrik sa, det hade kunnat vara så mycket värre för att det är så jävla fräscht och så i alla fall. Och det stämmer. Vi har precis vaknat. Vi var ute ganska sent igår. Och när vi kom hem så spelade Fredrik Spyro på Nintendot. Och jag låg och hejade på. Det var roligt. Nu i alla fall ska jag bara sätta upp mitt hår, ska vi gå och äta frukost. Idag ska vi gå och kolla, det finns tydligen Sephora här. Jag vill gå till ett grekiskt apotek. Vi ska till gamla Rådhus stad, alltså den delen som är typ... Hur gammalt är Rådhus stad, Fredrik? Det vet jag inte. 1000 år? 2000 år? Det kommer jag lära mig idag. Jag återkommer med den här informationen. Jävligt gammalt. Dit ska vi gå. Och vi ska säkert gå en hel del idag. Så jag fasar redan mina ben. Det vankas pooldag imorgon tror jag. Så är det med det. Vi hade tänkt att hyra en bil idag och åka runt ön. Men vi har inte fått svar från den uthyrningsbyrån som vi hade skrivit till. Så vi väntar. Men nu ska jag fortsätta lyssna för lite på min ljudbok för den är så jäkla spännande. Och sätt upp håret bara. Sen ska vi gå äta frukost. Fredrik ville säga hej till vloggen. Hej vloggen. Har du sovit gott? Jag har sovit förvånansvärt gott i den här sängen. Jag vill bara säga då att det här är då en 140 säng. Hur stor av säng har vi hemma? 200. Så vi vanligtvis så har vi ganska... Okej, okay, jag har ganska mycket plats hemma. Och Fredrik har ganska lite plats. Men jag är van att ha mycket plats. Men det är ganska bra. Du och jag har ungefär lika lite plats. Harley har ja, det är sant. Men Harley ligger vid mig. Därför känns det som att det är jag som har mycket plats. Ja. Mm. Nice. Jag kan berätta för dig att det är många på det här hotellet och hissarna är helt omöjliga på morgnarna har vi insett. Så nu går vi här i trapporna och jag måste gå jätteförsiktigt annars så slår jag väl ihjäl mig när jag har kameran igång. Men nu ska vi i alla fall äta frukost. Det finns verkligen alltså frukost för alla här. Det spelar ingen roll om du är britt och vill äta en English breakfast eller om du vill äta fruktpizza. Varma saker, kalla saker, yoghurt, frukt, alltså allt finns här. Introducerar du den? Ja, lite skinka, lite frukt, en grekisk ost, jag vet inte vad den hette, jag kommer ihåg vad den hette. Var den på A? Ja. Ah, okej, okay. Jag såg den också, jag var sugen. Och sen lite grekisk sallad med tzatziki. Åh oh, jävlar vad gott. Och kaffe och pineapple juice. Kaffe, pineapple juice. Nu medan vi äter frukost så kommer det ett reklamavbrott i den här vloggen. Och den spelade in innan jag åkte, men ni vill inte missa det. Alltså trust me, vi kör. Gå hem Eva, du borde inte vara här. Jag går hem när jag känner för dig. Sluta käfta emot. Men var inte sånt arsle då? Jag trodde jag hade ett hjärta av guld, sa jag hånfullt. Bestäm dig för vad du tror på och håll dig till det, solstråle. Till och med guld kan få fläckar om man inte tar hand om det. Eva tog ett steg bak och jag kämpade emot en oresonlig lust att följa efter henne. Jag har betalat för mig och jag tänker stanna här tills jag bestämmer mig för att gå. Tack för dansen. Hon gick och lämnade mig ensam i min ilskna tystnad. Välkommen till en liten reklampaus här mitt i vloggen hörni. Alltså oavsett om jag är på semester eller jag är här hemma så vet ni att jag lyssnar på orimligt många ljudböcker. Jag har alltid hela mitt liv älskat att både lyssna på böcker men också läsa fysiska böcker. Och i dagens lilla reklampaus så vill jag prata om BookBeat. BookBeat är Sveriges bästa ljudbokstjänst och jag har använt dem i flera år. Jag har också jobbat med dem i flera omgångar och jag absolut älskar deras tjänst. Och jag ska slänga in några boktips här men först och främst vill jag bara säga det. Att BookBeat har så mycket böcker. Alltså det kommer finnas något för dig. Det finns på svenska, det finns på engelska. Det finns allting från den djupaste fantasy till den mest romantiska romansen till deckare och thrillers, you name it. Och jag läser ju högt och lågt med älskar fantasy, jag älskar romance. Och den här sommaren har verkligen varit en romance kind of era. Alltså jag har lyssnat på så mycket böcker. Och jag har också slängt i både 1, 3 och 5 fantasy, speciellt på senaste. Men jag vill verkligen ge er några boktips så här. Och jag har ju som sagt ljudbok i öronen vare sig jag jobbar, jag är på väg till jobbet. Nu jobbar jag hemma men ni förstår vad jag menar. Jag har ju också varit iväg på jobbet innan.
när vi flyger någonstans, när vi åker någonstans, vad vi än gör så har jag en ljudbok i öronen. Och jag har läst tusentals böcker i mitt liv, har alltid älskat att läsa, så jag har de bästa tipsen. Så glöm inte bort Margareta, det är en rabattkod som låter er lyssna gratis i 60 dagar på BookBeat. Sen kan ni välja om ni vill fortsätta eller inte. Och jag tycker definitivt att ni ska kika in, för det är som sagt Margareta för 60 dagars gratis lyssning. Nu kommer några riktigt bra tips som jag har lyssnat på den här sommaren. För det första så har jag lyssnat om hela Twisted-serien från Anna Huang. Och det är 4 böcker. Det börjar med Alex och Ava. Det här är alltså romanser. Och det var också den jag lyssnade på lite här i början nu. Det är 4 stycken romanser som är typ i samma, du vet, så här kompisgäng och så. Men varje bok följer liksom ett kärlekspar. Det är bra att läsa dem i ordning, du måste inte. Men du förstör lite för dig själv om du inte gör det liksom. Och Alex och Ava är alltså 2 stycken väldigt olika människor som blir lite enemies to lovers. Det är Ava blir kär i sin brorsas bästis och det blir ju dramatiskt. Han råkar också vara en liten billionaire så att säga. Och jag kan säga det att jag har lyssnat om alla de här 4 på svenska faktiskt. Jag har lyssnat på dem på engelska tidigare och de är så himla bra. Twisted Love är faktiskt den som jag tycker minst om, men jag tycker verkligen mycket om den för det. Och jag kan säga det att Twisted Lies eller Twisted Games, jag vet inte, alla 4 är otroliga och det är 4 väldigt olika romantiska böcker. Den här sommaren så har jag också för första gången på väldigt väldigt länge lyssnat på George R.R. Martin som har skrivit Game of Thrones, deras Fire and Blood. Vi har väl allihopa varit i våran House of the Dragon era eftersom det har gått på tv i sommar. Och det finns ju då en bok som är source materialet som heter Fire and Blood och den finns på BookBeat tillsammans med alla Game of Thrones böckerna. Verkligen high fantasy, alltså lite mer avancerad fantasy. Tycker du om det och inte har läst alla George R.R. Martins böcker så borde ni det. Alltså de finns på BookBeat och du vill inte missa det, för det är bästa typen utav high fantasy. Du vill inte kanske lyssna när du slötittar på, eller vet såhär slöstädar hemma, utan man får vara lite fokuserad för det behövs. Men annars så vet ni att jag lyssnar på ljudbok alltid alltså. Någonting annat som jag har lyssnat på som inte jag har läst eller lyssnat på, jag tror aldrig att jag har lyssnat på dem. Jag har de fysiska kopiorna kvar, jag har i alla fall inte gjort på 10 år, kanske ännu längre. Jag har nämligen dragit igenom Twilight och det är ju liksom peak Margareta tonåring. Alltså jag är född 1993 och Twilight handlar ju om Bella Swan och henne, att hon blir kär i vampyren Edward. Och jag tror att alla vet vad Twilight är vid den här tiden. Och alltså det har varit en så nostalgisk och rolig omlyssning. Så om du inte har lyssnat på dem någon gång, anytime soon, så borde du. Som sagt, kika in BookBeat tycker jag. När jag fortsätter min semester här nu så vet ni att jag har bränt igenom bra många ljudböcker under semestern. Förhoppningsvis, jag spelar in det här innan jag åker på semestern och jag hoppas att jag har fått mig mycket sol och mycket ljudbok. Så jag hoppas att ni är redo för lite mer vlogg, för nu är reklampausen över. Men missa inte, BookBeats app finns att ladda ner. Det är bara att tuta och köra. Använd koden Margareta så får ni lyssna gratis i 60 dagar. Okej, här står vi inne i Rådås stad. Ja? Vi tog en sån här voj, eller hoppy. Här heter de hoppy. Och körde inte stan. Här är det så att man får köra, men det är så här parkeringszoner och sånt ordentligt, så det är inte som i Stockholm och så där står såna jävla käpparslen överallt. Det gick bra ju, eller hur? Gick bra. Nu ska vi gå här. Det här är liksom typ shoppingstråk eller så. Här uppe precis låg Sephora. Vi körde förbi den med hopporna. Så, vi ska gå in där. Ni ser de här framme. Oh, här var en motorcykel. Ska inte gå in i den. Så vi börjar väl med en liten Sephora-runda. Jag vet inte hur mycket det kan finnas i Grekland som inte finns hemma, men jag har hittat ändå. Ja, här går vi in då. Okej, vi handlade på Sephora och med vi så menar jag. Jag köpte Fenty Beautys färgade solskydd och sen så köpte jag Sol de Janeiros nya mist som i alla fall inte när jag åkte nu till Rådås fanns i Sverige. Om den finns i Sverige så länkar jag den redan för det här är, kommer ni ihåg After Hours som Sol de Janeiro hade? Det här är den fast i alltså nu är den permanent. Så om ni gillade After Hours så kommer ni älska den här. I'm excited, jag ska testa den sen. Och
det var bara det jag köpte på Fenty. Jag ville ha deras nya, eller på Sephora. Från Fenty ville jag ha deras nya läpppennor och läppstift, men de var slut. Nu ska vi gå på ett apotek. Jag vill bara säga det att om ni är i Grekland, inte bara här på Rhodos utan Grekland generellt, så måste ni kolla in Kores. Alltså det finns i Sverige också. Och så, men inte alls lika utbrutet eller stort. Jag kan varmt rekommendera hela den här grekisk yoghurtserierna. Det finns i massa olika produkter. De här hårdtvålarna som är exfolierande är också sjukt bra. Parfymerna är så trevliga, otroligt unika. Om ni gillar de här, du vet, lite mer bitiga dofterna, du vet, med peppar och vetiver och sånt, så kommer ni älska den här. Jag var lite sugen på om jag ska köpa vanilla fresia. Jag har doftat på den förr, men jag får se lite, vi är ju här en hel vecka så. Men jag kan varmt rekommendera Kores i alla fall. Annars har ju de på apoteken, ni vet, de klassiska, ni vet, La Roche-Posay, Avene. Fresioderm är ju väldigt poppis här ju, och väldigt bra. Men ja, det finns ju väldigt mycket att titta på om man vill det. Okej, okay. Alltså det finns ju hur mycket som helst här. Här har vi H&M, Triumph, alltså alla vanliga. Jag trodde faktiskt inte att det skulle vara så mycket sånt här. Nej. I den här stan. Jag vet inte varför jag inte tänkte det. Men det gjorde jag inte. Det är ju väldigt varmt idag. Vi kommer ju att svettas ihjäl innan dagen är över. Men vi sa det. Oh. Jag vill hitta. Jag vill ha en kaffe. Fast jag dricker då inte koffein. Så det måste vara riktig kaffe. Jag kan få alkoholfritt tänkte jag säga. Men koffeinfritt. Ska se. Vi hittade ett ställe som heter Coffee Island. Där känns det som att jag kan få en koffeinfri is någonting. Fredrik håller på. Han köpte en sån här. Vad var det för någon smak? Lime och ungefär. Han håller på och så var det som en slushy-grej. Jag tog en kaffe. Vad tog jag? Jag tog en iskaffe med karamell och så koffeinfritt givetvis. Ja. Eller decaffe. Var den goda, bubbis? Ja, jättegod. Vad bra. Okej, nu gick vi lite och då gick vi precis ner till hamnen. Kolla här. Det ligger båtar längs med hela och kolla, där ligger två kryssningsfartyg. Fan vad det varmt, dra upp pipsvängen. Det är TUI kryssningsfartyg. Är det TUI? Ja, titta. Jag ser. Kan vi gå bort lite här och titta? Ja, kan vi gå över lampan kanske. Okej, det gör vi det. Här är alltså ingången då till själva Old Town. Oj, vad gammalt det här är. Känner du det Fredrik? Ner i bena? Ja. Det kliar ju riktigt så. Ja, det gör det. Vad sa du nu då? Du googlade förut. 400 år innan Kristus. Ja. Jag sa ju det, några tusen år. Ja. Grekerna är magnifika alltså. Nu ska Fredrik leka med sin drönare lite. Förhoppningsvis så får ni på något sätt i den här vloggen se lite. Ifrån Rhodos Old Town. Ifrån Fredriks View. Även kallad vloggan. Eller hur älskling? Ja. Ni får se när han lyfter här nu då. Jag kan hälsa er att det är jävligt varmt. Men det blåser. Ja, det blåser lite, det är skönt. Och det är jävligt många steg in här vill jag också säga. Åh, ja. Oh, skugga. Men det är ju helt otroligt alltså. Förstå Fredrik, alltså, man fattar ju inte hur långt 1000 år är. Tänk 2000 år eller mer. Mm. Nästan 2500 år. Så har de här jävla stenarna stått här. Det är helt sjukt. Det är inte så att man hade lyftkranar direkt. Nej. Och stå kvar. Jag vet inte hur mycket krig och sånt det har varit. Jag gissar att att öarna inte är lika påverkade. Jag vill bara säga att jag tror att jag och Fredrik gick den långa omvägen. För att nu är vi liksom inne i stan. Här är det jättemycket folk. Åt alla håll. Men vi gick liksom på utsidan där det bara svettades igen. Så nu gick vi nog ganska många steg. Men frågan är om det är åt det här hållet vi ska gå verkligen, Fredrik. Jag kollar på kartan. Jag gör det. För det är liksom lika mycket folk åt det hållet. Men jag vet inte vilken som är in eller ut. Men här. Nej, är alltså. Vi är på väg ut. Då går vi tillbaka hit. Det var det jag kände. Det här påminner mig väldigt mycket om Lindos. Vi var ju då på Rhodos för 2 år sedan. Men då var vi på en resort med alla mina syskonbarn och så. När min pappa fyllde 60. Och vi lämnade resorten exakt en dag. Och då var vi i Lindos. Ja. Och det var ju en jättevacker stad. Det här påminner mig lite om det. Så här smala, snäva gator. Mycket allt från souvenir till... Ja, vi kanske ska köpa ett vykort och skicka hem till barnen. Alltså, varför är man så jävla svensk? Alltså, det är så jävla varmt. Du vet, det duger inte, Fredrik. Det duger aldrig.
Svensk sommar, det regnar. Det är kallt, det blåser. Det är för varmt, det är för kallt, det är för mycket snö. Nu är det också 33 grader över index 11. Ja, och vi går verkligen i, alltså det finns inte ett jävla uns skugga så långt ögat kan nå. Men nu har vi liksom gått igenom, ja det är säkert lika mycket åt andra hållet, men liksom massa så här stånd och jättegulligt så, all mat och sånt. Vi tänkte att vi snart skulle försöka hitta oss ett matställe att äta lunch på. Här är en lite bättre skylt ju. Ja. För den som vi tittade på där borta var så jäkla sönderknutlad. Ja, nu tar vi slut här. Jaha, ja. Vi skulle nu gå tillbaka där och så gå till den vägen. Gå tillbaka, vad tråkigt. Där hon svängde in med skrotan. Ja, men det var inte så långt tillbaka. Då gör vi så. Ja. Det var ju bara några sidogator bort. Ja, det är jättevarmt så låt oss gå lite i onödan för all del. Ja, nu blåser de ut oss i alla fall. Vad bra. Jag vill bara säga det att vi träffade en äldre herre. Han hade varit i Sverige 22 gånger, sa han det. Ja, allt från Uddevalla till Umeå till name it. Han älskade, han pratade jättebra svenska. Mm. Jätteduktig. Och nu då, där ligger en kissikatt. Nej, och nu går vi liksom i bakkvarter, hitåt. Ja. I bakkvarterna då. Så han dirigerade oss så vi skulle gå så att vi slapp gå så mycket. Han bara, det är den här värmen. Och vi agreed. Så nu håller vi på att gå. Alltså det är helt otroligt magiskt här. Alltså jättebra. Ni ska se de här, jag ska filma fötterna alldeles strax. De här gångarna är ju helt sjukt byggda alltså. Det är liksom stenar, men det är liksom, de är upprätta, eller hur Fredrik? De är liksom inte... Istället för att ligga ner. Precis, de står istället för att ligga ner. Så det här har ju tagit 15 miljoner gånger längre än något annat. Kolla här huset. Det är så mycket kissekatter överallt. De ser jättetrötta och varma ut. Kolla när man pratar om... katten. Här ligger den och kylar pung. Den har ett halsband också, ska jag säga. Den lilla kissekatten, du är jättesöt. Och man ska inte klappa dem när de sover. Nu kom vi ut på, vad ska man säga, the main street. Kolla här vad stort det är bakåt. Och lika mycket upp hit. Vi var ju uppe vid det här klocktornet typ, eller vad man ska säga, längst upp. Och då valde vi att svänga åt andra hållet. Hade vi svängt hitåt så hade vi kommit hit. Jävlar vad mycket folk. Nu förstår jag vad du menar med att det är mycket folk i Old Town, älskling. Ja. Här var alla hela världen. Men här är det ju skugga ordentligt. Här tycker jag att vi tar. Ja, här tar jag. Oavsett vad de har, bara för att de har skugga. Och skriver vi kort, eller vi skriver tillsammans. Nu skickar vi en till syskonbarnen i Uddevalla och en till syskonbarnen i Oskarshamn. Vi har också beställt in en öl, lite vatten. Jag tog en Kopparberg, det såg så läskande ut på bordet bredvid. Och nu skriver Fredrik adresserna för fint. Vill du visa kortet sen som du vi valde? Ja. Den här valde vi till en utav dem, Rhodes. Och ungarna som älskar djur, alla gör väl det, men de älskar djur extra mycket i Uddevalla. De fick jätterna, nej det är inte jätte, åsnor. Jag bara skojar, jag sa bara fel. Fredrik har en liten Gerald, en liten gris. Och jag har en liten kyckling. Yes. Vad säger du älskling? Let's eat. Det ser jättegott ut eller? Det gör det. Let's go. Oh, nu är vi så mätta så vi håller på att rulla fram här på gatan, eller hur älskling? Ja, verkligen. Herregud, oj. Där flätade de hår och sånt. Det skulle jag ha gjort. Det älskar jag. Nu flätar jag ju ditt hår. Ja, jag har en flätad. Fredrik gjorde den på mig i morse. Ja. Det är det bästa jag vet. Men om jag vill göra det så vill jag ha nytvättat hår då. Ja. Så att det inte är. Nu har jag, ska jag tvätta håret ikväll, tänker jag. Åh, gud vad mycket grejer det är här. Kul tycker jag. Väldigt mycket folk. Alltså jag blev lite kär i de här. Egentligen så vet jag inte exakt vad jag skulle ha den. Jag skulle kunna tänka mig någon av de här vid poolen faktiskt. Okej, jag såg den här nu. Kolla den här blåa. Det är då tre stycken. Och det är el i den liksom. Kolla. Den tar vi älskling. 99 euro kostar den. Det kanske är mycket, jag vet inte, men den är så fin. Ja. Så vi tar den. Vi har gått här nu i ganska många timmar. Och jag är så nöjd. Känner du dig nöjd över lampan älskling? Ja, det blir faktiskt perfekt. Alltså jag tror att den kommer bli jättefin där inne. Oj, kolla där, vilket litet slott. Eller liten borg. Nej, men vi ska gå lite till, men vi ska börja röra oss hemåt nu. För att nu är det varmaste tiden på dygnet. Klockan är typ så två snart kanske. Och det är liksom så varmt att man kan typ inte gå här. Jag kommer kollapsa. Så nu ska vi nog åka och bada sen tror jag. Eller vi ska åka tillbaka till hotellet och bada.
Men nej, vi ska gå lite, lite till. Nu sitter vi i en taxi. Det kostade bara 7 euro hem till hotellet. Och vi skulle antingen gå egentligen, men det är alldeles, alldeles för varmt. Så nu tog vi en taxi. Nu ska vi åka och bada, eller hur älskling? Ja. Hoppas att det finns några plattor att sitta vid poolen. I skuggan. I skuggan, ja, verkligen. Men alltså det var jättefint där. Men det här, vi behöver nog åka hit en dag till. För att ja. Man, alltså vi har ändå gått nu i 5-6 timmar typ nästan. 5-6 timmar. Alltså vi har ju suttit och ätit och fikat så. Men vi har liksom varit igång i solen. Och nu blir det sådär extremt varmt. Men får vi se förra igen? Ja, nu är vi redan tillbaka in i stan liksom. Ja. Jag fattar. Mm. Jag svär att ta på solskydd är en egen typ av personligt helvete och förnedring. Man står här helt svettig, naken och bara smörj mig så att jag inte dör liksom. Tycker du att det är roligt att smörja sig med solskydd, älskling? Det är nödvändigt ont. Ja, det är ett nödvändigt ont. Men det är också så här, jag är klibbig överallt. Svetten rinner, hur mycket än masserar in så kommer ny svett. Mm. Man, ni förstår. Vi är i alla fall på hotellrummet nu. Fredrik sitter här bakom. Vi har smörjt oss. Det är därför jag sitter naken och väntar på att det ska torka. När det har torkat så ska vi simma i det blå. Och det blir det blå vars pool, för att det blåser så satan vid havskanten. Och det vi är inte ute, älskling, eller hur? Nej, det var en gul flagga nu. Ja, yellow flag. Nej, men alltså jag njuter inte av havet på sin bästa dag knappt. Och kommer definitivt inte göra när det blåser och är gul flagg. Nej. Har ditt sjunkit in? Ja. Jag väntar lite på mina här uppe här. Hade min, jag öppnade en sida igår när vi satt på balkongen lite. När vi kom. Nej, vi spelade, Fredrik spelade Spyro. Ja. På Nintendo, jag satt och hejade på. Och jag ställde in en halvdrunkna. Vad ska du dricka? Coca-Cola? Coca-Cola Zero, koffein. Koffein? Extra koffein. No, zero koffein. Zero extra sugar, zero koffein. Koffein free. Så nu sitter jag och dricker min slappa, min cider från igår. Classy. Jag vill bara säga att jag lyssnade klart med ljudbok igår ju. Så nu måste jag välja en ny på BookBeat. När vi kommer till poolen. Spännande. Jag vill bara säga att Fredrik är ingen bokperson. Det värsta är bara att jag känner dig, Fredrik, du skulle vara en bokperson om du... Jo, men jag har ju lyssnat på mycket ljudböcker när jag kör bil. Ja. Det är ljudböcker eller podcast, men ljudböcker är ganska skönt, men då måste jag vara själv. Jag kan inte sitta och lyssna med någon, jag kan inte ha någon. Men varför, jobbet, tror du, men varför tror du att jag hemma ber dig att gå när jag lyssnar? Ja. Låt mig lyssna, Fredrik. Ja. Men det är samma, jag hade kunnat göra det när jag sitter på bryggan och kör båt. Ja. Men det är svårt i och med att det kommer springa upp folk hela tiden. Ja, nej, tillbaka, men det jobbar ju. Nej. Jag fattar det, men jag tror ändå att du skulle tycka att det var bra. Ja, jag hade tyckt det var jättekul, faktiskt. Du tittar på hur mycket på TV. Du får fyrkantiga öron. Fyrkantiga öron? Fredrik får fyrkantiga ögon och jag får öron fyrkantiga. Ja. För hörlurarna trycker så här. Ja. Nu går vi. Det gör vi. Jag kan inte gå utan några kläder. Tycker du att jag är fjantig nu? Bloopers. Nej. This is for pure camera. Vi har ju en liten shop här i hotellet. Så... Magisen är ju i poolen då. Hon vill ju ha Lays med paprika. Och det är hennes favorit absolut i Lays form. Men de har inte det här. Så att jag gör faktiskt en chansning. Och tar någon annan paprika. Och sen vill hon ha något annat sorts godis, lite chewy. Så jag tror Mawam. Det går jag alltid hemma. Så det får vi se. Det blir säkert jättebra. Och sen utöver chipsen så... Jag är ju väldigt... Jag tycker väldigt mycket om popcorn. Så jag hittade ju en hel rad här med popcorn. Och tänkte popcorn med pizzakrydda. Den måste vi testa. Den tar vi också. Nu är jag tillbaka på rummet. Fredrik gick upp lite tidigare än mig. Förut ville vila lite. Och jag badat nu klockan snart 6. Och jag bara smörjt in mig nu ordentligt. Sitter i nattlinnet bara för att jag inte skulle så sitta naken mer.
Fredrik ligger här. Vill du säga hej älskling? Hello. Han är så trött, det är så synd. Vi har försökt att få tag i en hyrbil till imorgon. Utan lycka. Vi ska göra lite mer försök. Och se om vi kan få tag i en. Alltså imorgon eller senare i veckan. Får vi se vad det blir. Jag vågar inte köra motorcykel slash moped. Jag tycker att det är för läskigt. Folk kör som biltjuvar. Så shit vad röd jag var här igen. Rodan hade typ lagt sig i morse. Men nu har det kommit tillbaka lite. Så nu ska vi väl bara. Jag ska ladda min telefon och ska vi göra en plan för kvällen. Vi ska äta något så ju. Mysigt. No surprise there. Men Fredrik har sovit en nap. Yes. Jag tror du skulle ljuga och säga, det har jag inte! Vi ska gå och äta middag nu. Åh, vilken bra vinkel. Och väldigt så här sned. Ni vet, som den proffs... proffsfilmaren man är. Jag håller på alltså att klä på mig. Vi ska, jag har sagt att jag skulle kunna tänka mig att äta lite skaldjur då. Det är inte säkert att det är det blir när jag väl kommer fram, men... Så Fredrik hittade någon liten... restaurant. Yes. On the TripAdvice. Så där ska vi kolla. Jag är en klyscha idag. Och har vitt och blått. Igen. Var det också nästan? Går kväll också. Och gud, jag är röd. Kolla i kameran. Det ser ut som att jag är en kräfta. Ja, gör det. Det ser inte så farligt ut i verkligheten, men... Det är inte så farligt. Du är röd. Ovanligt. Jag vet ju inte hur mycket ni hör när det blåser så här. Men kolla denna utsikt. Kolla vilken utsikt, älskling. Vad gör vi nu? Vi sitter och väntar på våra drinkar. Sen så ska vi få mat. Idag är det tisdag. Vad bokade du till på torsdag? Jag bokade en cabriolet. En cabriolet? En cabriolet. Som vi ska köra runt på ön med. Så imorgon ska vi göra en plan för den utflykten? Ja. Mm. Nu sitter vi här och har beställt mat. Och ska titta på solnedgången. Det blir superhärligt. Solnedgången så fick Fredrik äta en förrätt. Var den god? Den var jättegod. Båda vi delade på en friterad fetaost med honung och sesamfrön. Så god ju. Det var jättegott. Fredrik har en firre på sin tallrik. Vad var det för fisk, Fredrik? En fisk. En fisk. Fredrik tog en fisk. Vi tog en tzatziki till mina pommes som kommer snart. Och räka. Eller hur, älskling? Yes. Ricka. Och jag tog en bärs. Mm. Fredrik har fått en liten osso som tack för middagen. Var den smaskens? Ja, smaskens. Smaskens. Magisen åkte på ett skol. Nu har vi strosat tillbaka till hotellet. Och nu ska vi titta på en film tror jag och sova. Klockan är inte så jättemycket men vi är båda poop tired. Och jag vill bara säga tack för att ni tittade på vloggen idag. Och glöm för tusan inte bort BookBeat rabattkoden. Alltså... Ni vet hur mycket jag älskar att lyssna på ljudböcker och jag tror verkligen att ni allihopa skulle älska BookBeat. Så jag tycker vi ska kika in det. Jag klipper in alla information här och även under videon. Och missa som sagt inte att få chansen att lyssna helt gratis i 60 dagar med min kod Margareta. Nu ska jag faktiskt hoppa in i duschen i min tanke. Sen ska jag smörja mig, titta på en liten film, gosa ner med min lilla man där ute. Och så hoppas jag att ni har tyckt om dagens vlogg. Tack för att ni kikade idag.